Här i Östnyland var en sån här artikel. Inbrotten i sommarstugor har ökat kraftigt. Polisen uppmanar till beredskap. Och så har det faktiskt, för att hjälpa människor, så hade polisen gjort en sån här lista. Just det. Där det står så här, förebygger du inbrott i sommarstugan. Det är jättebra. Ja. Det är bra om man är hederlig och läser den här listan. Ja. Men om man är lite ohederlig så är det också en tipslista. För tjuvar. För tjuvar. För det står så här. Plocka bort allt av värde. Lämna inget som är lätt att sälja vidare. Som vapen, alkohol, elektronik eller arbetsmaskiner kvar. Jag har inte tänkt på. Här är en stuga. Här är fullt med sådana här tavara. Ja. Och det här är då lätt att sälja. Ja. Så stod det i tidningen. Det är ju fantastiskt bra det här. Dessa soffor också. De har ju ofta ett sådant känslovärde för ägaren. Men inte någon annan intresserad av dem. Alltså den hade jag tänkt ta. Fan, jag är dum i huvudet. Jag borde inte vara tjuv. Det var bra att jag hade den här listan. Allt av värde, ja ja. Det är lätt att sälja. Vapen, alkohol, elektronik, arbetsmaskiner. Det är ju bra, jo. Smycken kanske också. Ja. Smycken kunde vara. No. Mera tips för tjuven. Låt gardinerna vara öppna. Då kan en tjuv se att det inte finns något tjäla i stugan. Vet du, lite kollegial sån där hjälp. Men lite rejslig mot nästa tjuv som kommer dit. Jag har tagit den allt härifrån. Här finns ingenting att snuta mera. Och ploga inte vägen till stugan i onödan. Det här är ett sådant nybörjarmisstag, vet du. Man har länsat stugan på alla värdegrejer. Så känner man lite tacksamhet, vet du. Ska man ploga upp deras? Ja, vet du. Ploga den där, vad är det, 80 meter kanske infart i den där stugan. Man tänker, jag ska vara lite hygglig tillbaka. Lite rejslig. Jag fick nu pengar till mitt knarkbehov. Och det där. Och då plogar jag här åt er, vet du, gamla människor. Fram med kolan. Den tänker jag ta sen efteråt. Den är lätt att sälja. Och sen är det lite djävulskap på slutet. Jaha. Sista tipset är så här. Ta bort postlådan. För tjuven då. Ja. Vet du att lite pff, fuck you. Vet du, ett sista sån där. Ett sista långfinger i ansiktet på ägarna. Det här kan jag inte sälja. Men lite harm är också harm.